Hallå, hallå och välkommen till en ny video. Jag tänkte idag att vi skulle köra en liten del 2 på frågestunden om autism. För att det verkar som att det är ganska många som har frågor och vill höra från någon som mig. Och idag, vad ska jag göra för look? Ja, vad ska jag göra för look? Det är det jag har suttit och funderat på. Och jag känner nu, jag vet inte om det här är en fas. Det kanske har med att det är vår, sommar coming up att göra, men jag känner för liksom något lätt. Jag känner liksom, jag vill inte ha lösfransar, det är så jobbigt. Jag vill inte ha någonting extremt, jag vill ha liksom en lätt bas, natural. Och det är liksom inte egentligen min stil, inte min vanliga stil i alla fall. Men det är så jag känner nu i alla fall. Och ni får hänga med på den här resan. Så... I min förra video så testade ju jag Soap Brows för första gången. Och även om jag gjorde lite fel, för att jag har nämligen inte en sån tvål som man ska ha. Man ska ha en genomskinlig tvål, för då blir det inte så här grejer. Jag har inte det fortfarande, men jag ska köpa det. Men jag har en annan tvål. Alltså samma som jag hade förra. Och det funkade ändå helt okej, man får bara... ta bort det där lite så här. Så att jag tänker i alla fall att jag ska göra Soap Brows igen. Och den här gången ska jag göra det innan basen som man ska. Så. Det ska vi börja med. Och då tar jag min All Nighter Setting Spray från Urban Decay. Man kan ta vatten också, men så här gjorde jag förra gången. Och så tar jag en sån här liten ögonbrynsborste. Och gör en liten pasta med den här tvålen. Och just det, den ska sitta ett tag också. Då kan vi ju börja med att svara på en fråga. Hur yttrade autismen sig på dig som barn? När jag var liten så har min mamma berättat att jag varje dag när jag kom hem från dagis så var jag helt slut. Och ville bara sitta i mitt lilla fönster, i mitt lilla rum. Och... lyssna på sagor på kassettband och typ sova. Och hon tänkte på det, att jag var sådär helt slut, för att min syster, som min äldre syster som fick barn typ samtidigt som min mamma fick barn, ja det är lite weird, men min äldsta syster och min mamma fick barn typ samtidigt. Jag har ju då syskonbarn som är i min ålder typ. Och i alla fall, hon tänkte på så här: oj gud vad trött och så här slut Filippa är efter dagis. Medan min systers barn var så här, sprang omkring och var liksom så här pigga. Och det är ju verkligen så här en autistisk grej. För jag tog ju antagligen slut mig själv då på dagis. Var social och gav allt, men det tog så mycket energi. Så jag var slut. Och det är ju så som jag är nu också. Sen var det mycket det här med typ, jag hade... massa kompisar, men jag ville liksom inte umgås med dem lika mycket som de ville umgås med mig. Det är också kanske ett tecken. Jag var liksom inte... jag ville vara själv mycket. Och så hade jag ju som så här starka specialintressen. Jag var väldigt inne i det jag gillade. Jag gillade att rita och jag gillade djur. Och det är också en typisk, alltså så här vanlig grej för autister, att verkligen vara så här, älska djur. Typ mer än människor liksom. Sen var det ju det här med skolan, att jag inte gick till skolan så mycket. Alltså så här, det har jag förstått var liksom en så här autistic burnout. För att jag kämpade så här jättemycket för att gå till skolan. Jag bara, nu ska jag gå varje dag och så här. Och sen var det som att jag hade gjort det några veckor kanske. Sen bara tog det stopp, jag kunde inte gå. Det var inte så här att jag blev mobbad i skolan. Det var inte så att jag tyckte det var svårt i skolan. Jag hade snarare väldigt lätt för mig när jag började skolan, för jag kunde redan läsa och skriva och så. Så det var inget med det, det var bara så här, jag fick så här ångest bara, jag vill inte gå, nej, oh, jag orkar inte. Och de trodde jag var deprimerad och massa så här grejer, och det kanske jag typ blev, jag vet inte. Men ja, jag kände i alla fall bara att jag orkar inte bara. Och det jag har förstått nu är så här typisk autistisk skolgång, att försöka gå och sen bli liksom utbränd av att ha det där tempot. Och typ även när jag gick till skolan så var det kanske någon dag i veckan eller två som jag inte gick så här. För jag orkade inte. Jag orkade inte så mycket som de andra. Så det märkte jag verkligen. Okej, ska vi köra de här brynen då?
Oj, alltså det här är det som är så bra med soprahus. Alltså, wow, vad de kan bara stick rakt upp. För det här är så himla svårt. Kolla, jag ska fixa dem. Men alltså, det här är så himla svårt att få till med bryngel. Att de verkligen håller den form man vill att de ska ha. Oh my god. Okay, this looks crazy. Men ser ni? Alltså jag är så sen med den här trenden. Alla kan redan det här. Okej, nu ska jag fixa det här. Alltså, it cannot look like this. Dra dem lite åt sidan. Som sagt, jag är så sen med den här trenden. Men bättre sen än aldrig. Wow. Det blev så mycket bättre nu när jag gjorde det innan foundation och det. För att jag liksom köra på. Alltså vadå, det funkar ju med den här tvålen. Men jag ska ändå beställa en sån där som alla säger att man ska ha. Och folk säger att man ska klippa sina bryn. För att jag har ju så här långa strån som sagt. Där vi kan zooma in. Folk säger att man ska så här klippa sina bryn så att man kan ha dem rakt upp. Men alltså jag vill inte klippa mina bryn. Det där gjorde jag när jag var yngre. Tycker inte det är bra. Jag kanske måste ha lite mer. Nej, jag vill inte klippa mina bryn. Det ser, jag tycker det bara ser konstigt ut. Soap brows, I love it. I love soap brows now. I'm a fan. Alltså det är så länge som jag har varit så här. Bara kört på samma gamla smink, samma gamla märken, samma tekniker. Oj, nu blev det lite väl mycket här. Ja, men så här, inte varit inspirerad och liksom med gamet som jag var när jag jobbade som makeupartist. Men nu så känner jag att jag har fått en ny tändning för allt sånt där. Testa nytt och liksom... Var med igen. Det är mycket just tack vare YouTube. Att göra videos, jag kollar mer så här sminkvideos själv, blir inspirerad. Och det är bara allt jag vill vara just nu. Jag vill vara inspirerad. Förstår ni? Och ha energi. Det är min stora grej. Och det tror jag är en del av så här, som jag pratade om, utbrändheten, burnout. Dels har jag liksom varit med om sjuka saker som såklart har blivit en burnout. Så. Men sen så bara allmänt har jag lättare att få burnout, så utbrändhet, än andra människor för att jag är autistisk. Och det vill säga att saker och ting, det tar mer energi för mig. Men ja... Nästa fråga kanske. Kolla det brinnet. It looks crazy. Hur och när märkte du att du var annorlunda när du var liten? Alltså jag märkte inte att jag var annorlunda förrän jag började skolan tror jag. Vet inte, jag tänkte inte på det när jag gick på dagis. Men när jag började ettan kanske. Något sånt. Just för att jag kände så här, gud jag klarar inte av att gå i skolan. Det var ju det första. Jag är annorlunda på grund av det. Och sen så kände jag mig annorlunda för att jag inte vågade... göra allting som alla andra, eller vågade, jag orkade väl inte, eller jag vet inte, men det var så här, vissa grejer som alla tyckte var roliga, det var så här, det här är inte kul, varför tycker inte jag att det här är kul? Då kände jag mig annorlunda. Alltså, det här brynet blir inte alls lika bra som det här, men det är för att det här också kanske, ja, det är antagligen för att det är mitt dåliga bryn bara. Så liksom, jag kämpar, det får väl vara dåligt då! Så, vi fyller i dem också. Och jag har som vanligt så tråkigt att jag alltid är samma. Och jag måste typ byta ut den för den är helt torr nu. Men det är min Anastasia Beverly Hills Dip Brow Pomade. Som jag har hennes borste till också. Pensel. Nej men just det, vad var vi? Gud, jag kan inte koncentrera mig när brynet är så fult. Jag tyckte vissa saker, jag vet inte om det här har med autismen att göra. Men jag tyckte liksom att vissa saker... var så typ lite läskigt när jag var liten. Alltså jag tyckte till exempel det var, jag hade lite problem med vatten. Jag tyckte det var läskigt med så här typ att vara på badhus. Alla tyckte så här såna där grejer var så kul. Alla tyckte det var så kul att sova över hos varandra. Jag hade typ nattskräck och fick panik. Jag vet som sagt inte om det har med autism att göra, men det var sånt som jag kände var så här oj. Nu är inte jag som alla andra. Nu börjar vi med ögonen tycker jag.
Och då har jag först min primer från Too Faced som heter Shadow Insurance. Nästa fråga är en fråga om maskering. Maskering betyder att man låtsas vara neurotypisk. Hur ser din tankeprocess ut när du maskerar? Typ, shit, måste bete mig på det eller det sättet? Jag tror att en del av problemet är att jag inte ens tänker på det längre. Det kommer automatiskt. Och det är ju då ett problem nu för att jag vill sluta maskera. För det är ju maskera som tar så mycket energi. Fuckar upp ens liv typ. Alltså om man bara kunde få vara som man är. Så hade man ju haft lite mer energi. Så att tyvärr så är jag typ inte så medveten om det tror jag. Förutom att det typ kan vara så här, de dagar jag liksom inte orkar vara social eller typ träffa folk. Då tänker jag ju så här, nej jag orkar inte för då måste jag vara presentabel. Alltså jag tänker kanske så. Typ så här, jag måste vara glad och trevlig och sådär. Och det orkar jag inte. Men glad och trevlig liksom, ja det är ju kanske då mitt maskerande. If that makes sense. Jag känner liksom att jag måste vara på spänn, typ. Det är det, tror jag. Jag tänkte använda den här paletten. Five in a Box Mini Eyeshadow Palette från Catrice. Det är Golden Nude Look, heter den här paletten. Jag tänker att vi ska ta den här färgen, mittenfärgen, på en fluffig borste och köra lite i globlinjen. Har du problem med beröring, det vill säga att öm beröring känns irriterande. Eller pussar. Hångel med tunga och så vidare. Nej, det har jag inte. Tror jag. Eller det beror på. Det beror på vem det är. I min familj har vi aldrig varit speciellt så här kramiga och så. Och jag hade så mycket problem med att det var typ en grej. Och är väl kanske en grej. Men jag kommer ihåg att det liksom var så här när jag var... Ja men kanske så här 12, 10, jag vet inte, något sånt där. Att alla skulle kramas, typ när man kom till skolan så bara, kram. Jag bara, jag har så mycket problem med det. Och det är ju så när man är vuxen också, att folk kramas mycket. Men nu är det liksom det jobbigaste för mig, det här ska man kramas eller inte kramas. Hur vet jag det? Jag tycker inte det är jättenaturligt att göra det, det har jag aldrig tyckt obviously. Men jag har liksom lärt mig att det är så man gör. Och... vant mig liksom. Men nu tycker jag som sagt att det jobbigaste är att man inte vet när man ska göra det. Och det här kommer jag också ihåg vad jobbigt när jag jobbade med nattklubb vissa gånger. För att man kramades ju med folk man hade sett med, men så kom inte jag ihåg vilka jag hade träffat. Så då brukade jag liksom, för jag träffade så många, och vissa är inte memorable liksom. Jag är inte jättebra på att komma ihåg, alltså känna igen folk. Men ja, i alla fall, då var jag så här till slut att jag bara kramade alla för att jag tänker det är väl minst rude typ. Men ja, i alla fall, det där med kramar det var väldigt jobbigt för mig och nu har jag väl löst det på något sätt liksom och vant mig lite så. Men när det gäller just öm beröring, för det där är ju inte så här, eller alltså så här ömhetsgrej, I guess. Då känner jag inte problem med det nu, men det är liksom bara så alltså, hångla och sånt, det gör ju, alltså... Nej, det gör jag ju med min kille liksom. Och jag är bekväm med honom. Men jag tycker det kan vara lite weird ibland när folk ska så här ta på en. Jag kan bli lite stel ibland. Jag är inte så naturlig med beröring. Men det är typ ingen i min familj. Så jag har typ aldrig tänkt att det är något autistiskt. Men det är klart att det är. Jag kommer ihåg hur det var med min första kille. Han tyckte att jag var skitstel. Och han ville typ så här... krama mig framför sin mamma och jag var så här: no. Det tyckte jag var konstigt. Och liksom, men som sagt, jag har alltid innan tänkt att det är för att det är inte så mycket så i min familj och lalala så här. Vi kanske är många autister i min familj, vem vet. Blir det där fint eller? Jag vill att det ska vara supernatural liksom, model makeup. Jag har en annan Catrice-palett. Soft Rose Look. Kanske den jag borde ha kört på lite mer softare. För det finns en lite så här gammal rosa skugga här. Jag testar att ha den lite på locket. Jag tänker att det ser så här lite naturligt ut. Men det är kanske ingen look ändå. Model makeup. Rosa fan.
gammelrosa. Så. Vad ska vi köra nu? Bas. Bas. Då vill jag, eftersom jag vill köra lite naturligt. Vad är det nu då? Alltså jag tappar alltid bort mina grejer. Den gömde sig. Bare Minerals Complexion Rescue Tinted Hydrating Gel Cream. Så det är typ inte 100% en foundation. Det är typ en hybrid mellan dagkräm, BB cream och foundation. Men I love it. Den blir jättelystrig. Det här är en svamp från Essence eller Catrice, jag kommer inte ihåg. Jag tänker att jag vill ha det så himla lätt. Lätt bas. Så, ska vi svara på en fråga? Ja. På vilka sätt maskerar du din autism? Brukar omgivningen reagera när du ej gör det och i så fall hur? Ja, alltså jag maskerar ju hela tiden och jag har blivit så bra på det. Vilket inte är bra egentligen, men ja. Jag tror att folk mest reagerar på... Jag vet inte, alltså jag maskerar så jävla mycket, men typ så här, det här sa jag förra videon också. När jag gungar eller har mina... Stims, jag sjunger rakt ut. Alltså jag kan sjunga samma låttext eller så här rad om och om, om igen. Eller det behöver inte ens vara en låt, det kan vara en mening som jag säger om och om, och om igen. Typ som jag har fått på hjärnan. Jag vet en sak som folk definitivt kan reagera på och det är att jag inte håller ögonkontakt. För att bestämma mig för att ha ögonkontakt med folk. Jag kan det. Jag kan göra det jättebra också. Men det är för mig ansträngande. Så att om jag då inte maskerar, då är jag mer undvikande med det. Och då tror jag att man kan tro att jag vet inte, är ledsen kanske. Eller att jag är dryg. Eller att jag är blyg. Eller något sånt. Det är därför jag inte gillar att visa det. För att jag gillar inte att folk tror att det är de där sakerna när jag inte är det. Jag är bara trött och det tar energi att göra det. Nu ska vi ta concealer och jag kommer använda Maybellines Fit Me Concealer färg 15. Vad för slags maskingstrategier har du använt och utvecklat? Alltså jag har ju lärt mig olika situationer. Jag har ju lärt mig mycket så här kallprat, vad man kan säga i... eftersom jag är liksom äldre nu så har jag liksom lärt mig olika sådana situationer. Så då kan jag dem. Men det liksom kommer inte naturligt för mig. Så om det är någon ny social situation som jag inte har koll på, så blir jag ju skitnervös. Men jag har ju liksom lärt mig att så här, om man är med såna här människor, då säger man sånt här. Och, alltså så här, det var en annan fråga som var typ så här, jag ska hitta den, det går in i det här. Har du fått höra från andra att du typ är konstig, tänker på udda sätt när du själv tror att alla är som dig? Och det är det här att jag liksom, det är fortfarande lite så här. Att jag vet inte om det jag säger nu är så här, men alla känner så här. Men jag pratar lite med bland annat min mamma och hon är så här, gud så här känner inte jag. Det var typ om förberedelser inför sociala situationer. För att alltså så här, det här är väl en maskingstrategi. Att jag tänker ju så här innan jag ska träffa någon eller vara någonstans liksom. Att, vad ska jag säga då? Om den säger så kan jag säga lite så här. Jag sitter så här och förbereder mig på sånt. Och det är därför jag inte är så spontan. För att jag vill ju hinna förbereda mig. Så att jag sitter ju ofta så här på kvällarna liksom. Och ja men typ när eller när jag ska somna. Och bara vad ska jag göra imorgon? Om det är något liksom socialt så här. Men jag ska göra det. Okej, men de kommer säkert prata om det här. Då ska jag vara lite så här. Vi kommer säkert sitta och på den stolen. Alltså jag tänker på allt. För att liksom föreställa mig den här situationen och sen försöka förbereda mig. Och det är klart att man inte kan förbereda sig för allt, men det känns lite bättre då när man har förberett sig på en del i alla fall. Så jag har ju liksom vant mig i många sociala situationer och då lärt mig att hur man gör i dem oftast. Men jag trodde typ alla gjorde lite så som sagt. Alltså jag har inte använt krämrouge på 100 år. Men det ska jag göra nu. Jag använder det här rouget Posy från MAC. Jag ska köpa ett nytt för det här är så gammalt. Men det är väldigt fint.
Men jag känner lite så här nu att min typ vårlook, sommarlook, ska vara så här. Ja, lite mycket. Så här krämig och bara så här, i och för sig man kommer svettas så mycket, men lite så här puder bara på vissa ställen. Men annars liksom, jag ska köra lite Anna style nu och ha lite så här rouge på näsan. Det har jag aldrig gjort. Men nu vill jag testa nytt. Jag känner bara att det är så tråkigt att sminka sig på samma sätt hela tiden. Jag vill ha en ny feeling. Det ser inte ens ut att vara så mycket rouge när jag kollar i kameran, men det är nog en ganska försiktig rougeare ändå. Nu kör jag på alltså. Nu kör jag. Fint ju. Ska jag en mer? Jag har jättegammal så här contour menar jag. Jättegammal sån. Men jag vill liksom bara använda såna produkter nu, så jag ska hämta den. Och det är den här från Anastasia Beverly Hills. Alltså den här, alltså jag skäms typ att säga hur gammal den är, så let's not do it. Men man tar det man haver. Hur illa kan det vara? Hur illa kan det vara? När man misstänker att man är autistisk men känner att man fejkar, hur övertalar sig själv? Ja, då tycker jag att du ska göra en utredning. För då kan du ju få veta om du är det eller inte. För det är ju kanske lite dumt att bara gå omkring och tro det. Ibland när jag tänker såhär, men gud, överdriver jag, jag kanske inte är autistisk, bla bla bla. Då tänker jag på att jag har en diagnos och att det är liksom värsta utredningen och att man inte bara får det sådär. Så det är ju mitt tips. Men om du inte är diagnostiserad så vet du inte om du har autism. Du måste ju bli diagnostiserad först. Jag får den här så orange. Det är alltid så här, bara för att jag ska göra nya grejer så blir allting fel. Jag måste skaffa bättre krämprodukter. Jag funderar på så här lite makeup mecca. Billiga grejer har ju de, så man kan ju testa. Jag ska beställa från dem. Har jag bestämt. Okej, så det här är Elf Jelly Highlighter i färgen Bubbly. Golden Bubbly tror jag nu. Nej, White Bubbly. Något sånt där. Alltså, jag är så inne på den här fräscha looken nu. Gud vad trevligt. Gud vad trevligt. Ser man ens något? Ser man? Ja, nu ser man. Nu ser man lite, va? Kör lite upp här. Det brukar jag alltid göra när jag körde flytande highlighter förr i tiden. Upp här liksom. Jo, jag fick en fråga om hur jag hanterar skammen att ha ett funktionshinder. Jag ska säga så här. När jag var liten, då tänkte jag på det som en skam. Då var jag så här, jag är inte ett särbarn. Alltså så här. Men nu, när jag fick diagnosen i vuxen ålder liksom, då var det bara skönt. För att då var det liksom, äntligen så får jag en förklaring till allting. Istället för att som när jag var liten så var det mer så här, jobbigt för min identitet. Typ så här, vadå, är det här jag? Alltså så här, jag tror att det är det som kanske är grejen om man får diagnosen tidigt, att man så här, men gud, alltså man är redan så osäker över allt med sin identitet när man är ung, liksom. Då är det nog skitjobbigt. Men jag har inte tyckt att det har varit skamligt nu när jag har fått den. Alltså det är inte dugg. Alltså jag är typ stolt. Jag är autist. Det är så här, we're kind of known to be geniuses. Absolut inte så här, och alla autister är så här mattegenier, inte den där grejen. Men liksom, eftersom man har specialintressen ofta som autist, så blir man ju väldigt bra på de grejerna man är intresserad av, för att man ägnar så mycket tid åt dem. Så det är ju väldigt många som är väldigt duktiga inne på ett ämne som är här autister, för att vi är lättare att gå in i saker på det sättet. Nu ska vi ha mascara. Och det är Clumptify. Kanske ska böja mina fransar först. Ja, varför inte? I'm gonna do it. Men jag tror på ett sätt att det var bra typ att jag inte fick min diagnos så där tidigt. Jag påbörjade min första utredning när jag var 12 och avbröt den. Och jag tror på ett sätt att det var bra att jag fick skapa min identitet utan det där. På ett sätt, kanske. Eller kanske inte, jag vet inte. Men nu är det ju så här, va? Och då gillar jag att se det som är bra med det hela.
att det blev som det blev. För det är mycket som är dåligt med att jag fick den sent. Alltså jag hade kunnat få förståelse för mig själv mycket tidigare och så vidare. Men på ett sätt tror jag. Jag hade blivit mycket mer... Ja, jag hade skämts mer när jag var yngre för att få diagnosen. Nu i vuxen ålder var jag bara tacksam. Jag skäms verkligen inte. Jag är bara... Alltså jag skämdes ju mer i så fall innan för hur jag var. Eftersom jag inte hade någon förklaring eller ursäkt eller något sådär. Nu är det så här, aha, men det är inte mitt fel. Vi ska göra en grej med ögonen. Vi ska ta en borste, en typ ögonbrynsborste. Mm. Den här är från Hiccup förresten. Jag säger aldrig vad mina borstar är ifrån. Men den här är från Hiccup, heter 305 Angled Brow. Och så ska vi ta... den här Catrice-paletten igen. Ska vi ta den mörkaste skuggan. I alla fall. Vi kanske ska zooma in lite för... Titta! Så ska jag göra en liten eyeliner. Typ så där. Läppar. Jag tänker att vi ska köra en ganska naturlig läppfärg. Oh, jag har en ny läpppenna som jag vill testa. Den är från NYX och heter Retractable Lip Liner i färgen Nude. Inte testat den här förut så vi får se. Det känns lovande väl? Jag kanske inte ska ha min vanliga lip shape. Alltså nu vill jag ändra allt. Jag kanske ska köra lite mer så här chill. Inte så mycket armbåge. Nu är det för sent, jag har redan gjort det här. Vet ni något jag aldrig gör? Det är att göra typ en rak läpp så här. Ska jag göra det? It'll be fun. Jag tar bort det här. Alltså typ ingen markerad armbåge. Förstår ni? Ibland vill man bara ha en ny look. Man vill bara ändra allt. I wanna be a new person. Jag gillar NYX läpppennor jättemycket. Så krämiga. Krämiga är ett sånt äckligt ord by the way. Gillar vi det här? Läppglanset är min favorit. Gloss Bomb från Fenty Beauty Fussy i färgen. Ska vi ha lite puder ändå? I pannan typ, det kan man väl få ha. Alltså för jag är lite så här, fan jag vill typ ha någon typ av bronzer. För jag tänker ju att det här skulle vara en lite somrig look. Och jag har ju ingen krämbronzer som är bra, så att... Jag kanske bara måste sätta lite av basen. Jag tar Bahama Mama från The Balm. En av mina favoritbronzers. Jag ska lägga lite näskontor. Hur vanligt är det att det misstas för andra diagnoser? Bipolär, social fobi, GAD. Det är väldigt vanligt att folk, särskilt kvinnor, får andra diagnoser. När de egentligen har autism. Vilket är fucked up. Så att om du har fått det men misstänker att du har autism så gör en utredning. Be att få göra det för att alltså, det är mycket möjligt. Om du känner igen dig autism är det mycket möjligt att du har det. Det är någon som frågar om specialintressen. Kan de vara bara en kort tid eller måste de vara hela livet? De måste inte vara hela livet. De kan absolut vara bara en liten tid. Och sen finns det de som har, alltså de intressena som håller hela livet. Jag har ju till exempel haft hästintresset hela livet i princip. Oh, it's not going away.
Men vissa intressen kan jag verkligen bara ha en viss period och då är det för tråkigt när de försvinner liksom. Och sen, men då får jag typ ett nytt och så här. Så det jobbiga är att jag är alltid lite rädd så här, är det här ett intresse som kommer försvinna när jag är inne i det? Eller alltid, men ofta typ. Alltså jag måste typ vara klar med den här sminkningen nu för att jag har hållit på med den i 100 år och jag kan hålla på hur länge som helst. Jag hoppas att du har fått svar på lite frågor. Och se till om du vill att jag gör fler videos om autism. Och se till om du tyckte att min sminkning blev fin. Om ni vill prata med mig så finns jag på Instagram @filipparebecka. Tack för att du kollade, vi ses i nästa video. Puss puss!